At Whiskas, Take That och Spice Girls. Kaliforniska Jingle Cats gör nu comeback efter ett mellanår som bakgrundssångare åt hundjulstjärnorna Jingle Dogs. Tyvärr finns inte alla originalmedlemmarna kvar sedan genombrottet 1993. Det har gått rykten om vildsint partyliv, strömmingsmissbruk och dyra noslyftningar. Men deras manager håller färgen. Inget får störa julstämningen för skivköparna. This is Sprickens. And this is Solo. And this is Hoover. And this is Twizzler. Two of these are original Jingle Cats and two are stand-ins. Jingle Cats.